Ronny och Cissi, varmt välkomna. Det är en tung morgon förstås. Ja, det kom otroligt oväntat. Mikael Nyqvist ville ju inte berätta hur sjuk han egentligen var. Hur reagerade du, Cissi, när du fick det var liksom chock och nästan bestört. Jag blev så himla ledsen också, för Mikael Nyqvist är verkligen en skådespelare som jag har följt i många år. Som har pratat jättemycket med, som jag tycker, eller tyckte, jag tycker ska jag säga, väldigt, väldigt mycket om. Så det var ett chockbesked, verkligen. Känner du, Ronny? Alltså det känns som det var ett par månader sedan, och det var faktiskt inte mer än något halvår sedan någonting som i min podd Ronnys rullar som jag gör, där jag får ha långa samtal, vilket är så underbart. Och just att han säger, men kom hem till mig. Det var inte fråga om att mötas på neutral plats. Utan jag sa, ja men hem till dig. Jag såg sonen då, som är min tekniker med mickarna så här. Fan, vi ska få hem till Micke Nyqvist, fattar du? Så här. Och kommer hem till honom. Ja, vill du ha kaffe? Och så är det grabben. Alltså, han var pigg och glad. Han hade det här underbara skägget, tvärande tröja, hängslen. Och han såg pigg ut och jag fattade ingenting. Och vi pratade över en timme, så sa, nu måste vi lägga av, sa jag. Och han, ja men du får komma tillbaka, säger han då. Och så tänkte jag, jag blev lite ledsen, tänkte på det. Vi skulle göra en del två liksom, om den tidiga karriären, för det han ville liksom inte prata om. Men han bubblade på, han gjorde bisats, jag lyssnade precis på vägen hit. Då helt plötsligt säger han, i mitt inlägg, så här, när solen lyser in, så här, ska du ha en skärm med ett par solglasögon? D-vitamin är bra, vet du, så att solen går bra. Så här, så. Alltså han kastar sig. Ja. Ja, och jag säger nu när vi satt i sminket här, och alla de är helt förstämda tjejerna, för att ingen nämnde, ingen glömde, men skådespelare kan vara ett speciellt släkte, va? Och de var så ledsna. Ja, de är så ledsna för att han hade tid och han pratade med alla och var en mjuk, varm, härlig människa. Och jag tror som verkligen går igen när man talar om Mikael Nyqvist. Cissi, Sverige har förlorat en av våra absolut största skådespelare. Ja. Han var briljant. Ja, det var han verkligen. Och så mångsidig. Och jag tänkte just på det här. Jag såg honom första gången eller när jag verkligen lade märke till honom i en film som heter Vägen ut, där han spelar Diego, en fängelse. Och jag tänkte, vem är det? Jag blev förälskad nästan i de här blå ögonen. Den här, man säga. Och leendet och allting. Och sådär. Och det var ju det som var så fantastiskt med honom, att han kunde vara charmig bonden Benny och så mild och vänligt. Sen kunde han se ut som en livsfarlig skurk nästa sekund. Och han var ju statsmannamässig. Han hade ett enormt brett register. Och sen inte minst de här, jag har ju sett honom på teatern också när han gjorde sin enmansföreställning, så Primo, är detta en människa? Vad heter han? Primo Levi, en lång monolog regisserad Lars Norén. Han bara står och har hela scenen och äger den jättelänge. Alltså, så han var verkligen en bred människa med ett extremt dåligt självförtroende. Det borde han inte haft, eftersom han var så omtyckt av alla och framförallt filmmässigt kanske då betittad av nästan alla i Sverige. Då tänker jag på filmen Så som i himlen av Kai Pollack, där Mikael Nyqvist var en av dem som briljerade. Får jag fråga dig en sak? Varför är du egentligen här? När du kunde... Ända sedan jag var liten pojke så har jag haft en dröm. Att skapa musik som kan öppna människors hjärta. Och jag hoppas på det fortfarande. Ja, fantastisk film. Ja, jag tycker inte det egentligen. Jag tyckte den var jättebra. Han var jättebra. Aha. Filmen, nej. Okay. Men jag ska inte ta ifrån dig den upplevelsen. Nej. Men det intressanta med Mikael Nyqvist tycker jag också, som att han hade så mycket tvivel inom sig på sin egen förmåga. Han var jättesjälvkritisk. Och det har han skrivit om i sina böcker också, den här kampen han har haft inom sig. Och just det här dåliga självförtroende, redan som barn och sådär. Och sen, man hoppas verkligen att han fick känna, fan vad jag är bra liksom. Det här gjorde jag jättebra. Att han fick känna det som vi som tittar på honom kände det. Cissi, vi ska släppa iväg dig till nyheterna. Det kommer handla mycket om Mikael Nyqvist hela morgonen förstås. Vad var det som gjorde honom så briljant då, Ronny, för dig? Det var, för mig är det att han aldrig gick in med vänsterarmen och gjorde något. Minsta lilla roll eller vad det kunde vara, va? Skurkroll eller whatever liksom. Så var det alltid viktigt, jag tror det är yrkesstoltheten att, på något sätt, va? Att gå all in, va? I saker och ting. Oavsett, det fanns inte fråga om att göra någon banal roll och så. Nu säger jag inte att skådespelare är sådana. Men alltså, han älskade det han sysslade med. Det insåg jag. Inte minst när man fick sitta liksom hela den timmen med honom. Och jag hade ju också, för att komma tillbaka till Pollacks film.
så gjorde jag ju på den tiden innan jag hamnade här för fyran, så gjorde jag ju bakom filmen till den där, kan man säga. Och just att han berättade att han hade haft mycket av sökandet i sig, och han bodde faktiskt hemma hos Kay Pollack i källaren där, och berättade om detta, vilket kändes, jaha, sådär. Och så att det kändes som att de hade handske där, men han var ju perfekt i den filmen så, för att han hade haft honom nära sig då. Men varenda liten roll, och just att han var så bred, va. Han kunde ju bara på, alltså han var nästan underspelens mästare i fråga om att bara klicka till lite med ögonen och fladdra till med, så fanns den där nyansen, skillnaden, och samtidigt kunde han vara varm och god, va. Fantastiskt. Det är få skådespelare som kan det, va. Du kommer att få berätta mycket mer under morgonen om Mikael Nyqvist. Ronny, tack för nu. Vi fortsätter ju och minns honom under hela detta nyhetsmorgon. Det kommer vi göra. Det handlar